Ja, men kär, välkommen till Hjälby, Sven här. Det är min födelsedag idag. Hipp hipp hurra. 2 augusti, jag fyller 56 år. Och hur firar man den? Jag har inte något speciellt alltså. Jag var nere på Systembolaget precis. Köpte vars 3 starköl. Ja, det kommer bli gott. Och en flaska Prosecco. Så det är bara att välja ett glas Prosecco eller en liten starköl. Ja, till fisken eller lasagnen, laxlasagnen som jag gjorde. Där passar ju då bubbel lite bättre än en starköl. Ja, jag sitter ju här i soffan med en av våra, ja det är egentligen 2 av dem. Jättevackra småflickorna. Ja. Hon vill ha en puss. Och det här är, så det finns inget snällare djur att ha att göra med. Många tycker att råttor är äckliga. Ja, det är ju de som springer vilda ute i så fall. Men det här är ju en renlig tamråtta. Snäll, tillgiven. Ja, och hon försöker ge mig lite kärlek på min födelsedag. Ja, från det ena till det andra. På vägen hem från centrum så stannade en kille till. Han kunde, jag tror inte han var mycket, men mellan 15 och 18 år. Och ställde en fråga till mig. Ursäkta, lite sådär försynt. Du har möjligtvis inte lite braj på dig. Sådär, han var ju röksugen på hasch. Nej, tyvärr. Jag är väldigt ledsen. Jag kan inte hjälpa dig. Men tragiskt. När jag var i den åldern så tror jag nog knappast man gick fram och frågade en vuxen sådär, ursäkta, har du lite hasch? Jag kan få köpa om det, jag är röksugen. Nej, jag tror inte det alltså. Jag skulle aldrig stanna en annan vuxen människa om jag skulle låta göra tvärtom, att jag var då i den åldern och gå fram och ställa den frågan, ursäkta, har du lite hasch? Jag är röksugen, alltså jag skulle vilja ha lite. Tragiskt. Jag tycker synd om pojken. Han såg helt förstörd ut. Han tänkte göra sin dag lite bättre. Men hade han gått några hundra meter till fyllparken. Jag tror de skulle kunna hjälpa honom mycket bättre än vad jag kan göra. Så han sa, nej tyvärr, jag kan inte. Jag hoppas att du får en trevlig dag ändå, sa jag till honom. Ja, lite kaffe vill jag allt ha. Jag som har så många kaffemaskiner här hemma. Byta vattnet i tanken. Då undrar ni vad det är som surrar i bakgrunden, så det är ismaskinen. Hattifnattisar. Kaffepuff. Den här kameran är kamera 2. Det är den jag filmar ner. De gånger jag filmar sådär. Det är den som brukar flippa ut lite då och då. Men det är för att jag har för stort minneskort till den. Den hanterar inte 128 GB. Det ska vara max 512. Men så länge jag inte glömmer formatera kortet från gång till gång när jag använt det och tömt det, så funkar det. Får ni också sådana här lokaltidning i brevlådan en gång i veckan. Vi får ju tisdag får vi då, och onsdag. Vi får en som heter Mitt i också. Och någonting som jag är väldigt glad för som kommer tillbaka. Det är alltså riktigt en stor fest som vi har då sista helgen, eller sista söndagen i augusti blir det då. Kanalens dag heter den. Jag har gjort klipp tidigare på det, men det har kanske varit lite sparsmakat. Men det finns faktiskt, om ni söker bland mina klipp, kanalens dag. Det är även det var flyboard uppvisning 1 år som jag hade tagit med. Så
Så det är 30-årsjubileum. Det var 2 år uppehåll för coronan. Det här kommer bli kul. Och det står här, ska vi titta vidare på sidan 14. Då bläddrar vi dit där. Här är då Nya Pulsens annonsblad. Det handlar rätt ofta och det är billigt. Men man måste se upp med datum på vissa grejer. Allting är inte tipptopp. Så är det. Födda och dödsannonser och lite till. Oj, attans, vad långt in. Ja, men det blir nog bra. Det kommer klipp på det också när vi ska till kanalens dag. Men det är bra långt dit. Det är inte från slutet på månaden. Så jag försöker dokumentera så mycket jag kan. Nu ska vi dricka kaffe. Ja, vid det här laget vet väl alla om att jag har en skvätt mjölk i mitt kaffe. Så det är ute och sätta mig i vardagsrummet i soffan. Där två stycken råttflickor är ute och luftar benen. De får en timme på sig att vara ute och stoja runt lite grann. Mestadels går de lägga sig och sover under någon liten filtslarv eller en dyna, kudde, något sånt där man ligger där. Så ja. Men när de kommer så är de väldigt sociala, vill de vara med och gosa. Ja, kommer du också? Så har vi båda två här. Ja, precis. Riktigt trevliga små flickor. Om ni tittar noga på hennes nos. Hon är då sådär mörk, som en, ja, smutsnosad brukar jag kalla den för, lite siames över henne. Medan hennes syster inte har det. Det här är en toppörad liten flicka. Och vi har haft då råttor som har varit burmeser i typ. Det är också så här med smutsnos då, fast då är de med lite mörkt chokladbruna i pälsen. Mm. Så är det, gumman. De vill inte vara med i rampljuset så mycket. Nu springer de och gömmer sig under en liten filt i soffan. De har där, ni ser den vita grejen där. Det är en sån här stor donut, en här kattgrej som är kryp in. Vi har en pelare där bak så vi har stoppat in lite filtar och sånt. Så där vill de gärna gå in och gömma sig och mysa. Det är väldigt viktigt när man har råttorna ute så här i soffan att de har fri tillgång till vatten. De måste de ha. De har dryckesflaskor som står på stativ i en fot alltså. Och på en bänk som jag då har sidan om med torrfoder. Det finns, och så har vi då en toa till dem som vi tar fram. Så att de kan göra sina behov. De är väldigt renliga i soffan. Det är sällan de lägger en liten bajs i soffan. Ibland hinner de inte, då kan de kanske kissa på dig. Men det gör de mest för att de tycker om det. De sätter ett litet bomärke, några droppar urin. Det är inget illa de menar med det. Ja, och det är för att ni tycker om. Ni tycker om, ja. Ja, du tycker om. Det verkar knäppt att sitta och prata med en råtta, men jag tror de lyssnar. Hon är väldigt glad för att tvätta mina fingrar hela tiden, slicka på. Men de känner väl lite salt och sånt där. Men fasiken var kul. Vi har kommit upp i 6500 prenumeranter hittills på min YouTube-kanal. Tack vänner, det betyder så oerhört mycket att ni har klickat på den röda knappen, så klicka lite till. Det skulle betyda ännu mer om vi kan komma upp i de
7000 innan årets slut 2022. Det hade varit ännu trevligare. Så ja, vad säger man? Hipp hipp hurra! Jag är glad idag. Det är min födelsedag. Nu på det enklaste viset ska vi då fira min födelsedag. Ja, jag vet det är tisdag, men jag beställer, eller jag vet att det är tisdag, jag bestämmer själv att jag är värd just den här. Och jag ska jobba imorgon. Det blir ett par tre stycken, det behöver inte vara mycket mer. För att jag har inte tänkt att bli full på något sätt i världen. Skål på er. Och det värmer så i mitt hjärta att se alla er på min lilla YouTube Shorts som skriver grattis till mig. Det betyder så otroligt mycket. Jag trodde faktiskt inte att mer än ett par, tre stycken skulle på sin höjd skriva grattis till mig. Alltså det var bara en chansning. Så det uppskattas verkligen och jag försöker svara efterhand. Jag ser att en ny har skrivit, men tack så mycket. Så jag vill tacka er allihopa som har grattat mig via den korta videon. Och alla som kommer gratta mig i den här videon vill jag också tacka. Så jag hoppas er allihopa där ute, mina kära tittare. Ja, det blir inte mycket roligare än så här. För min del, vi ska käka lite mat och det är sånt som jag har gjort tidigare. Jag gjorde ju en laxlasagne och det är den jag ska värma i ugnen som vi ska ha till middag idag. Jag orkar inte stå framför spisen. Så, men det blir ju så alltså. Så tack ännu en gång för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag gör er dag. Så ses vi i nästa klipp, får ni ha det. Tja!